Och nu har vi konsten att delta, hur går vi vidare i vårt arbete i nästa rubrik. Och då hälsar jag Ola Öhlin välkommen tillbaka. Vi har, Ola är redan presenterad här och så har vi Lotta Lampa som är projektkoordinator för konsten att delta. Och Hanna Isaksson som drar igång det här projektet för Resurscentrum i norr. Och Hanna har också en bakgrund som verksamhetsledare för Konstnärernas riksorganisation. Så man kan se att, de här kontakterna var ju inte så svåra att ta. Och att Hanna också såg möjligheterna i att starta det här projektet uppe i norr. Och Lotta, du är själv utövande konstnär och designer. Ja, jag har gått på Beckmans Designhögskola, gick ut 2013. Och du har precis börjat i det här projektet. Ja, i våras. Nu håller Hanna och Ola på att försöka dra igång. Behöver ni? Kom lite mer ut. Du kan berätta lite då så länge om vad, har du fått börja med? På? Jag pratade med Hanna i januari nu i år. Och sen började vi med projektet i februari kan man säga. Så mycket förresten det här också. Men det är ett stort län vi har jobbat med i Norrbotten. Hur kom det sig att du sökte? De som är nyligen hitkomna bygger en ny symbol för det svenska folkhemmet med de här telefonkatalogerna. Tänkte vi, det här blir en jättebra idé. Plus att Eniro gick med på det här. Vi fick 25 pall telefonkataloger. Varje telefonkatalog kostar mellan 400 och 600 kronor, så det här var ungefär, nu minns jag inte vad det var, mellan 7 och 10 miljoner kronor vi skulle få från dem. Då tänkte vi, då är ju finansieringen klar, då borde ju någon annan bara gå in med det här. Så enkelt var det inte. När vi gick till kultur, när vi sökte kulturpengar, då sa man så här, nej, det här är ett integrationsprojekt. Sökte vi pengar från integrationshåll, då sa man att det var ett kulturprojekt. Det var alltså helt stopp, plus att vi då heller inte hittade några deltagare till det här projektet. 2007 så började jag en masterutbildning på Linköpings universitet. Och då tänkte jag, men då startar jag om det här projektet. Då hade jag tänkt att vi skulle bygga en konsthall utanför konstmuseet, så att vi byggde en, arena för de här konstnärerna som inte var synliga. Jag fick ner alla telefonkataloger till Norrköping. Men problemet var det här att det var ett studentprojekt. Därför fick jag inte pengar till fortsättning av det. Plus att det var samma problematik. Det här med att man inte såg ifall det var ett kultur- eller integrationsprojekt. Så att samtidigt 2008 så kom den ekonomiska krisen. Jag hade 25 palltelefonkataloger, stod på ett lager i Norrköping. Jag hade inte ens råd att flytta dem därifrån. Jag var tvungen att sälja de här till återvinning. Men samtidigt så hade jag en lärare då på universitetet vars mamma jobbade på SFI. Så då fick jag tag på deltagare i projektet. Bland annat Sahar som idag är koordinator i projektet. Men det här fick mig börja fundera i andra banor. Jag började tänka att men då finns det, det måste ju finnas strukturella hinder och påvisa att varför är vi inte fler utlandsfödda kulturskapare i Sverige? Samtidigt de här konstnärerna som man nu hade i projektet, det var inte bara utlandsfödda utan jag hade också som de svenskfödda. De svenskfödda ställde ut i Sverige, de utlandsfödda ställde ut i resten av världen. Tänk alltså, men vem ska integrera vem här? Då såg jag egentligen det här. Det enda vi kan göra är egentligen bygga mötesplatser och arenor för det här nätverkandet. Det var så egentligen projektidén föddes. Och nu har den egentligen gått under en väldigt många namn under processtiden. Men för att förenkla det här så säger jag att det heter konsten att delta. Och där vi egentligen kommer fram till modellen som vi jobbar efter idag. Det är så att vi försöker att lokalisera utlandsfödda kulturskapare. Och det spelar ingen roll om du är nyanländ eller om du har en längre tid i Sverige. Vi ser inte det här som skillnad. Vi ser det här att vi försöker göra mötesplatser. Samtidigt som vi då i medlemsorganisationerna
söker mentorer och kollegor. Det här gör att vi kan ta hand om samtliga som kommer in i projektet, kan också träffa en kollega. Och utifrån vad folk har svarat i sin anmälan till projektet så matchar vi dem med personer som bor på samma ort, jobbar med ungefär samma frågeställningar och ungefär samma material. Vi har också större, för att folk i projektet ska lära känna varandra i en större krets än bara de här mentorerna, så har vi portfoliovisningar. Vi ser också till att det är regionala träffar där vi bjuder in organisatörer inom kultursektorn, bland annat Sveriges konstföreningar, kommuner, landsting etc. som kan informera samtliga deltagare i projektet om hur sektorn ser ut. Vi vill också samverka med andra projekt som har jobbat på liknande sätt. För att vi ser det här att vi kan bara göra det här tillsammans. Och det här är väldigt viktigt då för att deltagarna ska få ett nätverk. Också de som jobbar med de här frågorna behöver också ett nätverk. För det har jag märkt med någonting under min tid att jag var lite väldigt själv att jobba med den här frågan. Och på bilden här ser ni ett första mentormöte mellan Nasrin Tagisadej och Michal Hudak. Och Nasrin, hon kom hit för 10 år sedan. Hon hade slutat med att göra grafiska bilder. Men idag så är hon igång med sin grafik igen för att hon har kommit in i ett nätverk. Men nu försöker vi nu sälja den här idémodellen för att Vi vill då ha en större samverkan och bland annat då med arbetsförmedlingen. Jag pratade med Anton i förut här och han sa att idag har vi ungefär fått 8 personer i projektet av 160 från arbetsförmedlingen. Man har väldigt låg, vad ska man säga, lokaliseringsförmåga idag, vilket vi alla stödjer dem i att vi ska kunna hitta personer. Men organisationen bakom är ju Konstnärernas riksorganisation som driver det. Svenska Fotografers förbund, Illustratörcentrum, Svenska Tecknare och Klys ägare till det. Sen samverkar vi också med Konstens huset där vi hade en utställning i somras. Postkodstiftelsen har jättesamt stöttat det här projektet. Och sen för då samverkan med museer, Sveriges konstföreningar, IASPIS vill ha ett samarbete och vi har också Kulturhuset här som vi samverkar med. Och det här då vi haft vår huvudverksamhet hittills, det är Östergötland, Sörmland och Stockholm. Men nu har vi också frågat Västra Götaland, de har haft ett liknande projekt men är intresserade att ingå i nätverket. Vi har Uppland, Dalarna, Västernorrland och Norrbotten. Och Norrbotten är här för att presentera hur man har gått in i det här projektet. Ja. Och deras verksamhet. Precis. Tusen tack för att vi fick komma och vara det regionala exemplet på hur man kan jobba. Så vi kommer väl prata ganska hur man konkret jobbar med ett sånt här projekt då, helt enkelt. Jag har redan fått en presentation, men jag är projektledare för det här, kan man säga, i Norrbotten. Och Lotta är projektkoordinator och den som utför en stor del av arbetet. Jag tänkte bara så kort säga vad Resurscentrum för konst är. Det är en institution som kom till i samband med att man införde samverkansmodellen och skrev den första kulturplanen i Norrbotten. Och vi jobbar med att utveckla den professionella bild- och formscenen i Norrbotten. Och att man ska kunna vara verksam som konstnär i Norrbotten och ha uppdrag, jobb, utställningsmöjligheter, kunna driva projekt och så vidare. Så därför passar ju det här projektet oss väldigt bra också. Så det här är lite bilder från våra verksamheter. Vi kommer ha en stor konferens i Kiruna till exempel om upphandling av konst som ni är välkomna på i slutet av oktober.
Men jag började som verksamhetsledare där för ett år sedan, och då stod det i kulturplanen att vi skulle jobba med integrationsfrågor. Och när jag satt och gjorde lite research kring det här så stötte jag på den här boken som skulle ha released, jag tror att det var samma vecka, det var på Klys webbsida. Jag vet inte om du vill säga någonting, men kanske hur den kom, väldigt kort, hur den kom till. Den var när jag jobbade i Sörmland med projektet, och det var faktiskt den kom till för vi hade medel över, vi skulle egentligen göra ett stort seminarium. Och bland annat Lucy Real som sitter där nere som under den tiden gav en väldigt massa pengar till projektet, vilket vi är väldigt glada för. Men då hade vi mycket pengar över, och då tänkte vi att det finns inget samlat kring de här, så att då gjorde vi ett 10-årigt bokslut kring projektet i de här. Så att dels för att lyfta fram modellen, men också intervjua institutionerna, hur de jobbade och vad de sa och vad de egentligen gjorde. För mig var det en fantastisk ingång till det här projektet att kunna beställa hem den här boken, läsa igenom och få med liksom hela historiken. Både det som har gått bra och det som har gått mindre bra, vad man ska tänka på. Så är det ju med projekt, det är ju liksom ett konstant utvecklingsarbete. Men det sammanfattas otroligt bra i den här boken. Jag tänker att är man nyfiken på projektet så beställ gärna den. Det som också, som vi hade lite tur, det var att vi hade ett mångfaldsår i Region Norrbotten just det året, så att jag kunde söka medel och fick 50 000 för att kunna dra igång det här projektet lokalt. Och det första jag gjorde var då att anställa Lotta, och sen så ringde jag också till Ola och bjöd upp honom till Norrbotten och kom och presentera projektet. Så ni kom, jag tror att det var januari, februari, någonting sånt. Februari. Vi höll dels en publikföreläsning för framförallt kanske konstbranschen var inbjudna då, och folkbildningen. Och sen så hade vi ju samtal och utbyte, och vi fick bra tips och råd på vägen. Och tidningarna var där, det är bra när man bor i en mindre region, att media är intresserade av vad man gör. Och det vi gjorde sen då, det var att vi hade ju någon sån här grandios plan att vi skulle hitta de här deltagarna och dra igång hela projektet under våren. Vi skulle hinna ha deltagarträffar, mentorträffar, och vi skulle hinna ha en första workshop, och tänkte liksom det här är lätt och smidigt och så. Så det vi började göra var ju att vi pumpade ut information då till, det här är någon slags karta över konstvärlden i Norrbotten, och det här är ju också en introduktion till våra deltagare, så att man insåg att även en relativt, ska jag säga, vi är ju liten befolkningsmässigt i vår region, sen är vi ju stor till avståndet så att säga, men det finns ju ett myller här ändå av en konstvärld, konstbransch som man bör känna till. Så sen satte vi Lotta i en bil, och så kan ju du berätta lite om din resa. Ja, precis. Vi har ju kontaktat samtliga kommuner i Norrbotten, och då har vi bjudit in till mötena integrationsenheten, kultur och fritid, konstföreningar, SFI-lärare, alla inom konst och integration. Och det har varit blandat. Det kan ha varit 3 stycken på mötet. Man har åkt 4 timmar enkel väg för att sen åka 4 timmar hem. Och i början kan man säga att vi lokaliserar en kulturarbetare per kommun. Och de här med gröna ploppar nere över Kalix, Övertorne, Haparanda, de har vi kontakt med, men de ville inte ha några informationsmöten för de hade så få utlandsfödda på orten. Och sen flyttas de ju även runt, så det kan finnas jättemånga i Haparanda, men sen får de flytta till ett hotell i Överkalix eller någon annanstans. Så det också var lite problem på vägen när de flyttar sig runt. Men det har varit väldigt tacksamt och ett roligt jobb att åka runt. Det har tagit väldigt lång tid. Vi håller på hela våren, var klara någon gång i juni. Så att vår tidsplan höll inte riktigt där. Så den sprack. Ja, exakt. Men vi har låtit det ta tid också, för att det är ju så, utan deltagare blir det ju helt enkelt inget projekt.
Så att vi fick planera om och har då istället lagt träffarna nu i höst, och så kunde vi söka och fick ett 30 000 ytterligare bidrag för att genomföra de här träffarna. Så förra veckan så hade vi faktiskt vår absolut första träff. Vi hade 9 deltagare, 6 stycken som inte kunde komma. Och det här är lite bilder från. Ja, vi kör lite olika typer av workshops, föreläsningar, studiebesök på konsthallar, gallerier, kultur, studios, lite olika ateljéer. Vi fick vara till KKV och också liksom bygga ihop den här gruppen, att lära känna varandra och bli trygga i gruppen. Och att vi skulle få ut mer kunskap kring vad man behövde för mentorer och så. Precis. Så det här, den fas vi går in i nu, det är att göra lite mer individuella kartläggningar på deltagarna för att sen då kunna matcha ihop dem. Och då ringde jag ju Ola i fredags. Och det är väl det vi ska prata om nu då, lite de här utmaningarna. För att det visar sig att det är väldigt mycket som kommer upp när man träffar den här gruppen, som är ju en oerhört spridd, får man säga. Vi har allt från kulturhistoriker till en designer som har jobbat på H&M i flera år, till Ahmad som ska söka till konsthögskola. Mycket konsthantverk, väver, mattor, träsnideri, så att det är olika hantverkare som är med. Mycket åt designhållet. Och det är deltagare från hela Norrbotten, från Vittangi i Kiruna till Haparanda, Jokkmokk, Luleå. Så, utmaningar. Så det ena har vi pratat om, det är det här med lokalisering. Det tar väldigt lång tid om man vill jobba med det här projektet. Lite grann som Arbetsförmedlingen var inne på, att det finns ingen checkbox ännu att jag är konstnär eller jag är journalist. Så därför måste man ut och göra det här uppsökande arbetet. Men det är någonting vi ser fram emot här, att Arbetsförmedlingen ska, eller Arbetsförmedlingen etablering ska kunna lyfta över folk från etableringen till Arbetsförmedlingen kultur. För det är någonting vi har efterfrågat hela tiden från Arbetsförmedlingen kultur, att vi väljer in de här personerna. Vi vet att Arbetsförmedlingen är de duktiga på att lokalisera dem, men vi kan bistå dem med nätverket och den kollegiala kontakten. Och det är också någonting med det här projektet, att många av de deltagare som vi också möter, de har bara träffat myndighetspersoner i stort sett. Och här får de träffa en kollega som då diskuterar eller pratar deras eget språk. Vi hade 2 deltagare som kom från AF Kultur, resten är sådana vi har hittat själv då. Ett problem som vi har, det är ju avflyttning, att vi redan har flera tilltänkta deltagare som har flyttat från Norrbotten. Och det vet jag inte om du också har upplevt. Vi har några som har flyttat. Jag vet att en som är här, Reza Hazare, som förut, men han har flyttat inom regionen som vi har varit verksamma i. Han bodde förut i Vingåker men bor idag i Stockholm. Men det är också någonting jag kan se, att fall de här personerna kan, att man kan lyfta fram det här nätverket, att det blir synligt för dem, så syns det också att det finns möjlighet att finnas kvar på orten. Annars blir det här att om det är till storstäder man behöver åka för att få konstnär. Men nu ser vi precis tvärtom. Jag är verksam i Sörmland, där ser vi också att många konstnärer flyttar ut från Stockholm för att det är för dyrt att vara verksam här. Precis, och samma i Norrbotten ska jag säga, det finns flera fördelar att verka även i Norrbotten. En annan sak som vi haft som problem, det är våra avstånd och det här med matchningen, att den mentor man kanske behöver kan bo 3-4 timmar ifrån en. Det vet jag ni har jobbat med också. Ja, jo, men vi har försökt överbrygga avstånden på olika sätt. Dels har vi försökt sätta folk i kontakt med genom medlemsorganisationerna, så försöker vi att alltid hitta någon kulturskapare som finns på samma ort, i alla fall i närheten och så nära som möjligt. Så matchning, det var det ena, och där vet jag du hade ett tips också, att man ska ha fler mentorer än adepter. Ja.
Och det är någonting vi har lyckats med. Vi har varit, eller folk ifrån de olika medlemsorganisationerna har varit väldigt duktiga på att anmäla sig till projektet. Så vi har ungefär 20% mer mentorer, eller vad ska man säga, kollegor skulle jag hellre vilja säga, med svensk bakgrund än med utländsk bakgrund. Och sen har vi det här också med språk, ska jag säga. Validering har vi bara någon tidigare som var inne på. Men också att man får tänka på ekonomin och deltagarnas ekonomi. Det har ju du fått erfara i Lotta. Ja, det är allt från, om vi ska ha ett möte i Pajala så bor de i Korpilombolo, det tar en timme med buss. Men de har inte råd att betala bussen, så att vi måste söka upp dem. Så att, ja. Och sen också om vi pratar om att ha en gemensam utställning så har de inte råd att ha material att skapa med. Så att där får vi också titta hur vi får gå in och stötta med för att kunna ha en utställning. Mm. Och det är någonting egentligen vi skulle kunna ha en diskussion då med Arbetsförmedlingen att egentligen titta på annan ekonomisk finansiering för den här ekonomin. För det är någonting egentligen, det arbetsrelaterade träffar, så det är någonting som man egentligen skulle kunna se till att få medel därifrån. Men jag ser att vi vinkar på att tiden är lite fort. Men vi kan titta lite på vinster med det här. Dels är det ju samverkan. Att allt det här blir synligt. Att folk då verkligen stannar. Och att vi också får en mer samverkan inom kultursektorn. Plus att vi stärker nätverken. Och vi blir synliga för nyanlända på ett helt annat sätt. Och det blir också en naturlig inkludering. Det är någonting om vi får in nya berättelser på våra museer och konsthallar. Då får vi också dit en annan publik. Och vi ser också här att det finns att man vill ha en breddad rekrytering till våra konsthögskolor. Men blir inte de här utlandsfödda som kommer hit med kulturkompetensen synliga, då söker sig eller inte andra generationer troligtvis till våra konstutbildning. Och sen att vi då kan bidra med kompetens till varandra om vi får igång ett nätverk över hela landet. Så att vi sprider det här och växer upp då från gräsrotsnivå. Ola kommer inte komma tillbaka, men vill ni avrunda med att skicka iväg det viktigaste? Ta det viktigaste ni har att säga. Oj, det viktigaste. Det är nog en långsiktighet att det måste ta tid. Att man måste att utgå ifrån de här behoven som finns då med hjälp med tolkar, med ekonomi och så vidare. Men jag tyckte att det var oerhört positivt och alla var verkligen taggade och sådär. Det var väldigt tacksamma. Så det ska bli jättekul att fortsätta, och för oss i Norrbotten är det ju jätteviktigt också att de här människorna stannar och inte flyttar ifrån. Tack så jättemycket. Och passa på att ställa frågor medan Hanna och Lotta är kvar i rummet sen. Men ja, måste vi avsluta det här. Tack.